onsdag. Det ska bli så kul. Jag håller på att ställa ut tavlorna nu. Är du nervös, Maxi? Jag ska in på radio nu på P4. Kunde göra det själv också. Och du har ju gjort ett fantastiskt resultat. Du är ju fantastiskt duktig på att måla. Hur många timmars övande ligger det bakom? Jag vet inte, men många. Det är många. Målar stort sett varje dag. Är det liksom, om man går in i tekniken här, hur gör man då? Jag är inte den blekaste. Jag tänker att det är många som inte har någon aning om hur man liksom går tillväga. Akvarell handlar mycket om vatten, att man låter det, man blöter ner pappret för att det ska flyta ut. Och det kallas ju vattenfärg. Så det är mycket liksom att jobba med vattnet då? Och hitta rätt tjocklek på färgen, eller liksom? Ja, och börja, man ska måste liksom, det finns inget vitt i akvarellen som man måste typ måla runt i vita så att man sparar ut det. Lite mörkt. Hur var det att göra intervju, Maxi? Det var superkul, fast ändå mycket nervöst. Och vad ska vi nu? Nu ska vi tillbaka till hotellet, fast vi ska gå och kolla på ett kortaffär och kolla om den är öppen. Och sen ska vi på pressvisning på Sandgrund. Möjligheten att ställa ut här. Lars, du vinner din idol? Ja, min största idol. Ja. Han är målare. Han är jätteduktig. Nu är du 12 år. Hur ser dina framtidsdrömmar ut? Ja, jag drömmer om att komma in på en högskola med konstinriktning. Och sen vill jag bli heltidskonstnär. Akvarellkonstnär då. Men hittills är du helt självlärd. Ja, jag lär mig ganska mycket från YouTube. Så ja, YouTube och böcker är det som. Inga kurser?
Nej, jag är fortfarande för ung. Fast ingen vill ta emot liksom. Riktigt. Farfar. Det är samtidigt.